får Olsson tag i den. Tar sig nästan förbi, men Mihajlovic är stark. Olsson river och sliter och så blir det skottläge. Och det är mål! Tommy Thelin kvitterar till 1-1. Syrianska spelarna rejält upprörda på domare Kanerva. Vill ha frispark på Mihajlovic, men spelet går vidare. Och Tommy Thelin lyckas få in den där bollen. Det är väldigt, väldigt bra arbete, förarbete av Olsson. Jag kan dock förstå om han ska... Syrianska spelarna är förbannade, för det tycker jag ser ut som en klar frispark faktiskt, om man ska vara ärlig. Bra gjort i alla fall av Olsson, inte han som kan döma. Bra petat tillbaka, bra av Thelin också med ett distinkt avslut. Men som sagt, jag har full förståelse för den frustration som syrianska känner.